Hej och välkomna till lunchklubben idag. Vad blir det idag? 3 mars. Mm. Tiden rullar på som tusan. Ja. Mm. Tjena, visst. Ja, vi har ju en... Vi kan väl börja med det. Vi ska se här. Sådär. Här har vi det. Där. Västpropagandafront i Norden vill inte se att Ryssland är på väg att vinna kriget i Ukraina. Och sen kan vi göra lite reklam för Epoch Times också faktiskt där. Ja, de är bra. De är ruggigt bra. Det är andra bullar än TT och SVT kan jag säga. Oj, oj, oj. Ja, ja. Nej, men alltså, det är ju intressant att se hur media ska liksom diktera vad som händer i världen och kan inte, de vet inte någonting. Det här är då så där en intervju med en finsk officer som har hoppat av den finländska armén och jobbar privat då som utbildare i Ukraina för att utbilda ukrainska soldater. Och det är lite intressant. Och det här är ju då från den skattefinansierade statstelevisionen YLE. Alltså Finlands motsvarighet till SVT. Mm. Men de är ju 100 gånger bättre än SVT. Ja, de är inte köpta på samma sätt som... Nej. Totalt köpta som SVT. Eller köpta. De får ju faktiskt stöd på 7 miljarder. Så att, jag menar, de är ju köpta på så vis. Ja. Men de är politiskt styrda in i vassen. Ja. Och så har en sinnessjuk regering, då blir det galet i tidningarna också. Ja, vi kan säga så här, bara en sidokommentar om just YLE. När vi var på Almedalen i somras 2022 så gjorde de ett reportage om knapptryckarna. SVT var där efter dem och gjorde också ett reportage som aldrig sändes. Nej, medan YLE sände ju reportaget då. Det är typiskt, det är så pinsamt och det är genant. Så man vågar knappt berätta för någon som inte bor i Sverige. För de tycker ju normalt förstås, de flesta, inte alla såklart, men de flesta. Men officer var han. Han var officer i alla fall, för han ville ju vara anonym. Alltså. I Yles artikel, som den här artikeln som vi refererar till, som vi visar upp nu så här i Webtube, den är lite längre. Det står att han har skrivit så här då, att ukrainska landavträdelser är inget som den västerländska debatten tar upp. Enligt officeren beror det på att opinionen har uppviglats av ogrundade förväntningar. Vidare skriver han så här att han menar alltså att bilden i kriget i väst helt har byggts upp av den information som Ukraina producerar. Och han säger då vidare också att det är ju faktiskt så att alltså de har inte en sanningsenlig bild. Det är inte ens Finlands statsledning, menar han, på har det som bygger upp sin bild på öppna källor. Och där finns inte sanningen. Nej. Så att... Han skyller ju mycket på det här, de här ogrundade förhoppningarna och tron att Ukraina skulle kunna vinna på just media, mainstream media då förstås. Ja, nej, men det är, man kan ju ta det så här, rubrikerna i Finland löd: finländsk officer kritiserar Ukrainas armé, duger inte till anfall och striderna slutar med smärtsam överraskning. Ryssland förlorar inte det här kriget. Vad blev rubriken i svenska medier? Expert: Ukraina måste börja anfalla. Alltså, ja, hur kan man vara så skicklig på att förvanska sanningar? Ja, men sen de hade fått tag på någon motsvarighet, något svensk från militärskolan. Jag tror det var Expressen jag såg. Någon... Ja, Peter Lidén. Ja, just det. Som sa att det var kvalificerat skitstack det här vi läser nu. Då, ja. Från den här... Jo, men det är ganska typiskt. Sverige skickar fram sådana som Peter Lidén, Joakim Paasikivi. Vet du vad de är? De är skrivbordsmilitärer. De har gjort grundläggande värnplikt och sen gått rakt in i militärhögskolan och pluggat sig till överstelöjtnant.
De har inga operativa erfarenheter överhuvudtaget, båda de här två herrarna. Det är precis likadant med Stoltenberg. Vad fan är han chef för en krigsorganisation för? Han är ju en politisk jävla broiler som inte fattar ett skit om någonting. Ja, men så, visst är det så. Det är alldeles korrekt du säger. Och sen vad fan, nu tappar tråden. Fortsätt du. Ja, jag kan fortsätta. Den här finska officeren, ett citat där som jag har framför mig här. Han säger så här: Ukraina tror att de är skickliga soldater, säger han då. Men du blir inte en bra soldat genom att ligga rädd i en skyttegrav i 8 månader. Det som krävs är utbildning. Och det kan inte sägas bättre. Jag har ju en viss militär, och du även du, militär erfarenhet, va? Och det handlar om träning, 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 träning. Och att vara kunnig. Det hjälper inte att du får en stridsvagn i händerna. Nej. Och du inte vet hur man ens startar motorn. Nej, precis. Och du förstår att när du får bränslestopp så måste man tanka. Alltså, vi hade inte med oss någon tankbil. Men alltså lite så. Men det han säger vidare när den här officeren, det är också att... att finnarna just, va? Så därför tror jag att det är magstarkt av den här svenska idioten från Försvarshögskolan att slå på fingrarna även finne som är överste, eller vad var officer var han. Men som han sa själv, finnarna, nu är han partisk såklart, lite skryt. Ja, vi är värst bäst på krigföringen här, terrängen var i skogen. Vi har övat på det här i 100 år sedan. Och dessutom har vi varit i krig med Ryssland 2 gånger. Ja. Så alltså, han tyckte liksom att han har visst fog för det han säger. Va? Det stämmer säkert också. Va? Ja, det har ju med terrängen att göra, det har med annat också. Va? Och strategi, och som du sa själv, att inte bara läsa in där på en jävla militärhögskola utan faktiskt ute i fält och träna. Och har man varit i krig dessutom, ja, då vet man ju verkligen vad man talar om. Ja. Problemet med ukrainska soldaterna, att de dör som flugor. Så när de har blivit erfarna, då dör de. De skickar till fronten, det var någon som sa det, om det var McGregor. De kalkulerar med, och det är tragiskt alltså, för det är så mycket unga killar också, till och med. Ja, verkligen. Man har tagit i kvinnor. 4 timmar räknar de med att de lever. Mm. Och han säger också i den här officeren, va, att de skickar liksom, det är tragiskt, va, att de skickar folk då, till och med frivilliga då, från Finland då, som faktiskt har anmält sig som är reservofficerare, att åka dit då, så fort de får en överenskommelse eventuellt med Ukraina, mellan Finland och Ukraina. Men det är ju tragiskt, så åker de dit, sen kommer de hem i en likkista. Va? Mm. Men då tänker jag så här, svenska försvaret, va? De skickar bara vapen för att döda människor. Men varför skickar de inte likkister också? Mm. Det kommer ju kosta Ukraina en massa pengar, va, som de behöver bygga upp sin infrastruktur igen, de få som finns kvar. Men det är så naivt att tro att Ukraina kan vinna det här. Och ett skäl är att faktiskt Ryssland har kärnvapen. Mm. Och den här McGregor tror jag bland annat, som säger det att om det är den här officeren, att om de ger sig på Krimhalvön, då kan det mycket väl vara så att de sätter in då taktiskt kärnvapen. Ja. Ja, de har ju redan skickat drönare från Ukraina för att bomba strategiska mål på Krim. Men enligt uppgift så var de hade blivit nedskjutna, va, så de gjorde ingen skada. Man har även försökt nu att skicka långt in i ryskt territorium drönarvapen från Ukrainas sida. Men än värre är, jag såg på en amerikansk kille som är kommunist. Han hade joinat, han hade gått med i ukrainska armén med syfte. Han är då troende kommunist och tror fortfarande då tydligen att Sovjet lever fortfarande. Men han har i alla fall sökt asyl nu och fått det i Ryssland och berättar för media hur ukrainarnas strategi har varit. De kör med false flag. Då tar de ett stort bostadshus och så väljer de ut lite romer. No. Alltså som man kan säga. Spränger med hela skiten. Mm. Ja, och sätter dem i skotthöjd på tredje våningen. Så gömmer de sig i källaren. Och så skjuter de på ryssarna. Och ryssarna svarar med moteld och så stryker romerna med. Och så går man ut i lydigt västmedia och säger: titta, ryssarna dödar civila. Ja, men sen Ukraina, de har ju gjort sig, så att säga, de har ju också då tillämpat metoden att faktiskt själva döda sina egna landsmän.
Ja, ja. Så att jag menar, vad är det 14 000 de har tagit livet av? Och det nämns inte heller i media, va? Mm. Så de har inga dubier alls överhuvudtaget då. Ni som är på Twitter har Ukraina flaggor i er profil. Ta bort det. Ja. Ni är alltså nazister. Mm. Rent och ramt nazist. Ja. Jävlar. Ni måste läsa mellan raderna. Ni får inte tro på propagandan. För det här handlar om massmord ifrån Zelenskyjs sida. Ja. Rent och slätt. Som understöds av hela väst. Ja, exakt. Ja, ja, och Sverige. Ja, Sverige. Paul Jonsson är också en sån här skrivbordsmilitär, va? Ja. Det är helt jävla sjukt. Men då kan man säga guilt by association, så blir de också nazister. Ja, absolut. Ja. Eller hur? Nu pratar vi sånt också, att det här kommer YouTube och flagga rött förmodligen, men det skiter jag i. Vi har ju Rumble och Swebtube, så det kan vara en jävla globalist. YouTube, om ni lyssnar nu, dra åt helvete era jävla lakejer. Ja, fan, vilka idioter ni är. Ni Google. Som undrar vad jag sitter och smaskar på, det är lite oförskämt så här, det är mitt i den viktigaste sändningen under dagen, va? Det här som Lena gjort, det är hallongrotta. Oj, vad gott. Åh, fy fan. Det är så jävla gott, alltså, som man... Och jag är inte mycket för sötsaker annars. Men det var inte det vi skulle prata om. Nej, jag har vad heter det? Gott kaffe i alla fall. Ja, ja, det är också. Jag har hembryggt kaffe. Annars tror jag de flesta danskarna köper färdiglagad mat. Färdigbredda mackor. Varm mat också. Man sätter i mikron och var färdiglagad. Och tar med fan att de köper bär hem också. Skulle jag inte förvåna mig då. Inte alla såklart, men färdigbryggt kaffe liksom. Ja. Jag har ätit makaroner och falukorv de senaste 2 dagarna. Det blir nog det idag också, för det är så jävla gott. Jag käkar en pizza idag som jag ska äta. Aj. Det är dåligt. Ja, det är dåligt. Ja. Ja, men det här är intressant. Vi kan lägga länken till någon av de här artiklarna så att folk kan läsa på egen hand. Det är intressant det som kommer fram. Men ingenting kommer fram i mainstream media. Alltså de är en lögnapparat utan dess like. Om ni inte förstår det, ja, sök hjälp. Ja, så kan man uttrycka sig verkligen. Då behöver man hjälp, då är man naiv. Man är, jag har sagt, slitet uttryck, hjärntvättad. De fattar inte vad det är. Det innebär egentligen att vara hjärntvättad, va, de flesta. Men så är det. Vi ska komma ihåg också att varken du eller jag, Östen, förordar krig, utan vi är fredsaktivister båda två. Ja. Men man måste se det som det är. Det går liksom inte att fantisera om vem som har rätt eller fel. Kriget måste upphöra. Och då hjälper det inte att Stoltenberg går ut som ett jävla spånhuvud igår i en presskonferens och säger, ja, men Ukraina ska ju bli ett NATO-land. Ja, det är just det som är orsaken till kriget. Ja, det har vi sagt hela tiden, man ska stycka upp Ryssland med sig fram på det. Planerna har pågått ganska länge då. Ja, det började redan 93 med Tjetjenien-konflikten, va? Och sen fortsatte den 99 och framåt. Och där vann ju ryssarna, och tjetjenerna är ju ryssar, fast de har en egen, så att säga, republik. Och de är ju där och strider på ryssarnas sida nu. Ja. Ja, nej, men alltså det är som du säger, va? Vad har man att vinna på det? En landsgräns där, va? Ja, det är bördig mark, eller bördig mark, så att det finns mycket naturtillgångar. Jo, men det är ny information också. Zelenskyj har ju sålt ut all sin jordbruksmark. Ja, jag såg det. Monsanto, ett amerikanskt BlackRock-företag. Som är ute efter Ukrainas bördiga åkermark. Ja, det kanske är stoppa pengarna i egen ficka. Ja, så är det. Bill Gates kanske ligger bakom också. Han har köpt upp mark i USA också, va? Ja, men han är ju delen stor investerare i Vanguard och BlackRock och det. Ja, men det är så jag menar. Det går ju precis. Ägares ägares ägare. Ja. Ja. Skulle inte förvåna mig om Wallenberg har någon aktiepost i det där också. Ja, Wallenberg tjänar ju som vanligt på alla krig, va? Och det här är inget undantag, va? Dels kolla på Saab krigsdivisionens aktiekurs.
Det är en raket just nu, för de får ju beställningar. Ja, jag förstår det. Ja, jag förstår det. Jag kommer att lägga ut, jag tror inte jag har gjort det. Snart tappar jag räkningen på, eller kontrollen över vilka jag har lagt ut eller inte. Men ett utländskt, alltså engelskspråkigt, men jag har låtit Google texta det, va? Redogör sig för på bara kanske 30 minuter som är helt bra lysande om just Wallenberg-familjen. Från 100 alltså, år tillbaka i tiden, va? Riktigt bra redogörelse på ren svenska. Och det får vi heller aldrig veta och se ett sånt reportage i svensk television eller liknande, va? Svensk media överhuvudtaget. Jag kommer lägga ut den, är riktigt träffsäker och visa vilken skurk, och inte organisation, familj Wallenberg är. Alltså. De håller fortfarande på. Och de syns aldrig och ställer aldrig upp på intervjuer och liknande. Va? Det finns ett skäl till det, va? Det är det här med att verka men inte synas då, va? Och det är för att de har lik i lasten. Skulle de bli konfronterade, va, då skulle de, det är därför de inte vill ställa upp förmodligen, va? Det är, ja, det är riktiga hur av mig, säger jag, Wallenberg. Hur av mig, ja, det kommer ett, jag ska bara flagga för det innan vi avslutar lunchklubben. Det kommer ett program med doktor advokat Henning Witte, jag och Öystein under eftermiddagen. Det kommer förmodligen att komma upp någon gång vid 16-tiden. Förmodligen blir det också borttaget från YouTube, så ni får hålla utkik på Rumble och Swebtube efter det programmet. Och där kommer vi att prata om hur krig startas, och det har i princip, utan att avslöja innehållet i den diskussionen, alltid startat med någon form av falsk flagg operation, alltså en provokation som är dold för att lägga skulden på den part man angriper militärt. Ja, som man vill kriga mot. Kriga sönder, helt enkelt. Exakt. USA. Så håll utkik på det. Det kommer att komma här under dagen. Vi säger så då, Öystein. Det var väl ungefär vad vi hade det idag. Och tackar alla tittare. Det är fantastiskt bra. Jag vill framföra ett ytterligare tack till Tim Borgqvist som idogt kör sina livear varje torsdag. Det var jättetrevligt igår, även om jag hade lite problem med någon ljuduppkoppling, så gick det ändå vägen. Ja, det var andra. De är bra faktiskt, jättebra de där. Ja. Verkligen. Ja. Tack så mycket, så hörs vi, säger som sheriffen, tjingeling. Tjingeling.